nu och då har jag ett behov att ta en bild av min skärm. Och det kan vara för att jag vill infoga den i Word eller jag behöver skicka den per mail. Det kan hända att jag har något problem med några inställningar, så jag vill helt enkelt visa vad jag ser på min skärm. Så hur gör jag på bästa sätt? Jag går till startmenyn och jag ska söka efter programmet Snipping Tool. Och du kan söka det så här, men jag skriver in SN och hittar det så här snabbt. Och jag startar det och jag ska göra en new snip. Bilden blir grå och det ska det också bli. Och pilen blir ett kryss. Och nu kan jag dra en ram runt det område som jag vill ha en bild av. Och just den bilden öppnas i Snipping Tool och den kan jag spara. Och kalla det till exempel skärmdump 1. Och den här kan jag infoga i Word, i PowerPoint eller skicka per mail eller använda precis som vilken annan bild som helst.